Hallå där igen, aktieanalytikern här igen. Idag är det onsdagen den 27 oktober och idag så startade rapportsäsongen för mina innehav med att Hoist rapporterade. Återkommer strax till det. Börsens helhet kan vi ta först. Den backade något idag, minus 0,4%. Det gjorde även min portfölj. Det blev lite rekyl här på gårdagens kraftiga uppgång i Torn. Den nyheten där igår gjorde ju att bolaget steg med 9% igår. Idag så backar den tillbaka något, 3,5% back idag då. Men det, ja, den studsar lite upp och ner. Det viktiga är att de hade den fina nyheten igår som är bra för Torns framtid såklart. Så länge bolagen går åt rätt håll så kommer aktierna också att göra det förr eller senare. Lite hack i kurvan får man räkna med. Ingenting att hänga upp sig på. Så det om Torn då. Eftersom Torn är så stort innehav, ska jag säga 25% av portföljen, så får ju en sån nedgång såklart genomslag på hela portföljen. Annars var det i övrigt blandad kompott idag. Jag har ju 17 bolag i portföljen, ska jag också säga, just nu då. Och det var lite blandad uppgång och nedgång bland aktierna. Det var väl ingenting som utmärkte sig sådär väldigt egentligen. Saxlund fortsätter uppåt. Jag nämnde ju där att de har fått lite order här på sista tiden och att det verkar som att de är på rätt väg här. Så det är lite kul att se att den fortsätter uppåt. Men har ju inte så stor betydelse den heller. Vad hade vi mer då? Jo, Soltech fortsatte upp idag också. De fick ytterligare en order idag som jag tänkte att jag skulle ta fram här bara så att vi... Den är lite speciell nämligen. Soltech håller ju på med solpaneler. Och installerar dem på byggnader, fastigheter. Men så... De har ju förvärvat en väldigt massa bolag som jag pratat om tidigare. Och jag har också beskrivit Soltech numera som inte som ett solpanelsföretag utan snarare ett installationsföretag som... med huvudfokus på solpaneler. Alltså mer som ett byggbolag egentligen, eller installationsföretag, vilket man nu vill kalla det, med huvudfokus på solpaneler. Och det är precis den order de fick idag är ett bra exempel på det, för det var nämligen en order på 12 miljoner kronor som, där det handlar om att de ska göra elinstallationer i 85 lägenheter och sätta upp solceller då på taket på den här fastigheten. Men själva huvuddelen av det här, den här ordern är ju egentligen själva elinstallationerna som inte i sig egentligen har någonting med solpaneler att göra. Och det är ju just det att detta är ju då ett elföretag som de har förvärvat här tidigare. Och de får ju även andra uppdrag än att bara just installera solpaneler. Så det är det jag menar med att Soltech numera kan ses som ett installationsföretag i byggbranschen med då fokus på solpaneler, men inte enbart. Så visst, det var ju bra. Även dotterbolaget fick ytterligare en order här, också så jag, Advanced Soltech, som noteras separat då från Soltech på fredag, den 29 alltså. Och det var också ytterligare någon order där som sagt, som jag inte riktigt hittar här nu såklart. Men det spelar ingen roll. De noteras ju separat på fredag och idag så, för de som tecknade aktier då i att köpa Advanced Soltech så betalades de idag. Och för de som då har sådana så omvandlas det till BTA som det heter i portföljen, vilket betyder betalda teckningsaktier. De kommer då omvandlas till vanliga aktier inom kort. Och själva bolaget i sig, bolagets aktier, noteras alltså separat då från Soltech på fredag. Advanced Soltech som det heter. Soltech kommer då äga en stor del av Advanced Soltech fortfarande. Jag tror det var 37% om jag inte missminner mig. Och den verksamheten är ju belägen i Kina. Men det om det. Den noteras som sagt på fredag. Vad hade vi mer då att berätta om? Hoist, ja. Rapporterade ju såklart idag.
Som jag sa innan här tidigare videos så hade jag inte någon stor förväntan på just den här rapporten. Det som jag egentligen ville få ut av den här rapporten eller få bekräftat, det var väl framförallt att det inte fanns några ytterligare negativa överraskningar i rapporten, för det hade funnits tidigare i år som har tryckt ner kursen såklart. Men så var inte fallet nu. Och resultatet var dessutom bättre än vad marknaden i genomsnitt hade räknat med. Jag tycker det var ungefär vad man kunde räkna med. Ingenting som sticker ut varken uppåt eller neråt, utan ett helt okej resultat. Resultatet efter skatt var 75 miljoner. Det är klart sämre än samma period förra året, men det är bättre än vad tidigare kvartal i år har givit. Så att man kan väl säga att de har passerat botten och är på väg uppåt. Och inga negativa nya överraskningar då. Så sammantaget, vad ska jag säga, svagt positiv kan man väl säga till Hoist just nu. Är väl vad jag är. Kursen gick upp med 4% på rapporten, så det visar ju att det var en positiv överraskning. Så att så långt är ju allt väl. Känns som att kursen nu har nått en botten och möjligen då sakta skulle kunna vända uppåt. Men om den gör det eller om den står kvar här och stampar på runt 30 kronor som den står i nu, det är svårt att säga. Känns kanske som att det skulle behövas ytterligare någon nyhet som bekräftar att de är på rätt väg, det vill säga på väg upp ur träsket, upp på fast mark. Nej, det är ingen fara med Hoist, de går ju alltså med vinst och så. Men ska kursen stiga så krävs det att de förbättrar sina både intäkter och sitt resultat, tror jag. De säger själva att de har genomfört ett, som de själva säger, transformationsprogram. Det som syftar till att minska kostnaderna, öka effektiviteten och höja intäkterna eller tillväxten. Så att, ja visst, snacka kan man ju alltid göra. Det är ju resultatet som räknas. Så att vi får väl se här vad som händer framöver. Men i nuläget så är jag svagt positiv till Hoist och jag är glad för att det inte var några nya överraskningar, negativa sådana alltså. Och som sagt, kursen gick upp med 4%. Så jag känner ändå liksom att det är lite under kontroll. Jag har inte bestämt mig riktigt hur jag ska göra med innehavet. Jag avvaktar lite tills vidare. Men det var i alla fall ingenting nytt negativt som skulle påverka kursen neråt i alla fall. Så att det känns som att den har nått sin botten och bör rimligen gå uppåt. För att om man nu tittar på Hoist, om man är intresserad av det bolaget, så kan man ändå se att de är på rätt väg. Sen hur långt de kan komma och när i tiden, det är desto svårare att sia om. Men visst, Hoist är lågt värderat så det krävs inte sådär väldigt mycket för att den skulle mycket väl kunna springa iväg till någonstans mellan 40 och 50 kronor på ganska kort tid. Men jag tror att det krävs någonting ytterligare här för att liksom ge lite fart på aktien. Det var Hoist det. Vad hade vi mer då? Imorgon ska jag säga så är det ju dags för två av mina andra bolag att rapportera. Nordic Paper och Scandic Hotel. Scandic Hotel har ju redan rapporterat de viktigaste siffrorna, men det är ju fullt möjligt att de har ytterligare information att komma med. Det är 2 veckor sedan de rapporterade de andra siffrorna. Och det blir alltid intressant också såklart att läsa vad VD:n säger. Framförallt om framtiden. Ett bolag som är nära förknippat med Hoist, jag vill säga med Scandic, som sysslar med egentligen, eller som har deras verksamhet påverkas av precis samma saker, så kan man väl säga. Men det är ett fastighetsbolag som heter Pandox. Det som är grejen med det fastighetsbolaget är att de äger hotellfastigheter enbart. Så det är ett väldigt fokus då på hotellbranschen. Och de rapporterade idag och det var en sån här rapport som jag råkade snubbla över när jag satt och bläddrade bland nyheterna.
Precis som jag berättat om tidigare, att det är sånt som brukar hända när, i samband med rapporter, att jag snubblar över något annat bolag som jag fastnar för, så läser jag på där lite. Och det hände just med Pandox. Nu är inte Pandox något nytt företag för mig, jag känner till det sedan tidigare, men jag har aldrig ägt några aktier i det. Fastighetsbolag är liksom inte riktigt min grej, jag tycker de är lite knepiga att analysera. Så mycket som kan påverka som är svårt att förutse ibland och sådär. Så att fastighetsbolag är inte riktigt min grej. Har ingenting emot fastighetsbolag, men fastighetsaktier tycker jag inte riktigt är, det är inte riktigt min grej som sagt. Så därför kan det ju då förvåna att jag då ändå köpte lite Pandox idag. Och anledningen till att jag gjorde det var inte för att Pandox överraskade positivt. Eller det var det väl i och för sig, men kursen gick inte upp. I alla fall åtminstone inte då, just då när jag köpte, då stod den stilla. Jag köpte för 150 och 70. Men det var då jag läste på om bolaget och jag bestämde mig för att eftersom inte kursen reagerade nämnvärt uppåt så tycker jag att Pandox ser rätt billig ut. Eftersom de påverkas precis av samma sak som Scandic. Och Scandic är ju som en del av er känner till mitt näst största innehav. Jag tror mycket på hotellbranschen framöver. Jag tror att hotellbranschen kommer att repa sig både kraftigare och fortare än vad marknaden i övrigt tycks tro. Eftersom Scandic inte värderas särskilt högt. Inte heller Pandox. Som har då, kan man säga, beror på samma kundunderlag beroende på hur de kommer lyckas. För mycket av deras hyror som de tar in är baserade av hur det går för själva hotellen. Ju bättre det går för hotellen, desto högre hyror får Pandox då i gengäld. Och just nu då för detta året så har det inte varit några höga hyror utan det har varit liksom minimihyror i de flesta fall. Men när jag läste vad Pandox VD sa om verksamheten så sa hon att det är väldigt tydligt att hotellbranschen vänder kraftigt uppåt. Det finns till och med vissa av deras marknader som har nått en högre nivå nu än vad det var fallet 2019, alltså före pandemin. Det visar att trycket är väldigt, väldigt högt, även om det är olika på olika marknader, alltså olika länder. Och det som framförallt sker, det är att det är en väldig ökning av bokning av olika typer av möten. Detta är ju någonting jag har pratat om egentligen hela sommarhalvåret, att detta kommer att ske. Och nu sker det också. Ändå uppvärderas inte Scandic och Pandox nämnvärt. Så det tycks finnas fortfarande en väldig skepsis mot hotellbranschen. Det är ingenting som jag skriver under på, utan jag har en betydligt mer positiv syn, som jag sa, på hotellbranschen som helhet. Och man kan väl säga att mitt köp i Pandox idag är av samma grund som jag har många aktier i Scandic. Så istället för att köpa fler aktier i Scandic så köpte jag istället aktier i Pandox. Man kan se det som en riskspridning, men egentligen så är det av samma skäl som jag köpte i Pandox som jag redan har köpt i Scandic sedan tidigare. Det vill säga, jag har en positiv syn på hur hotellbranschen kommer utveckla sig närmsta månaderna, halvåret, året. Som jag sa i några tidigare videos så är det fullt möjligt att 2022 skulle kunna bli Scandics bästa år någonsin. Som jag ser det, resultatmässigt alltså. Det är inte omöjligt att så skulle kunna ske och jag tror även att Pandox kommer att få en ordentlig fint år nästa år. Så att jag tycker att det var värt att slänga in lite pengar där. Nu blev det inte så mycket för jag hade inte så mycket att tillgå. Men i alla fall, vi får se om jag utökar det med tiden eller inte. Men ja, som sagt, jag tycker att det är väldigt intressant med hotellbranschen och hur marknaden prissätter den just nu då i form av Scandic och Pandox alldeles för lågt enligt min mening. Så att därför så har jag nu då genom Pandox-investeringen ytterligare då utökat min närvaro aktiemässigt i hotellmarknaden. Så det ska bli spännande att följa den utvecklingen. Som sagt, jag tror på en explosionsartad utveckling, kan man nästan säga, kommande 2-3 kvartal. Så jag ser väldigt mycket fram emot kommande, ja, att följa de här bolagen kommande månader. Så ska jag säga. Ja, var det det hela nu då? Hoist gick vi igenom, ja, och Soltech där och lite Scandic och
hand också då, ja. Scandic som sagt, då blir det återkomma till lite mer imorgon eftersom de kommer med sin rapport då, som inte kommer vara någon överraskning, men eftersom de redan presenterar siffrorna. Men som sagt, det är alltid intressant att läsa vad VD:n uttrycker och hur VD:n ser på nuet och den närmsta framtiden. Som sagt, Pandox VD uttryckte stor optimism kring hur läget ser ut just nu och ökningen som pågår. Så det ska bli kul att se om man kan utläsa liknande resonemang av Scandics VD imorgon då. Ja, och Nordic Paper också, som sagt imorgon. Den aktien har jag inte ägt så länge, så det ska bli spännande. Jag förväntar mig inte några stora underverk där heller. Jag vet att de hade lite extra kostnader som de har tagit nu. De har ändrat lite på sin verksamhet, så att det blev, jag tror det var 70 miljoner extra i kostnader där. Så det är ingenting som såklart är så positivt, men Nordic Paper upplever jag som väldigt lågt värderat, så det är också en aktie som jag tror mycket väl kan komma att repa sig kommande halvåret, året kraftigt. Ja. Det var mycket snack om allt möjligt idag. Intressant blir det alltid när det är massa kvartalsrapporter. Det finns väldigt mycket att läsa och ta del av och fundera kring. Så det är fullt upp nu, men det är trevligt. Det är så jag vill ha det. Tack för att ni har tittat även idag. Och blir den här videon rätt lång, men jag hoppas ni är kvar ända till nu. Och är ni inte det så hör ni inte mig säga detta. Men vi hörs och ses igen imorgon. Och såklart, gilla videon om du gillar den och prenumerera på kanalen så får du ju fler videos. Och klocksymbolen, som vanligt, klicka på den så får du notis också. Så du kan slänga dig över din dator eller telefon så fort en video är publicerad. Nej då. Vi har som sagt imorgon igen. Det blir säkert mycket att prata om då med Scandic och Nordic Paper. Och sen vet man ju i övrigt inte vad som händer. Allt kan hända på börsen. Det är trevligt. Alltid intressant. Tack för nu. Hej hej.